Andreas, vad är det här? Vad är frågan om? Va? Du ska inte gå och ta från de där ställningarna. Ska ni sälja den här? Det här är en historisk teaterkostym. Jag vet det. Vet du, den giriga av Molière. Vet du hur många föreställningar? Du ska inte gå och ta från den där ställningen. Och du ska inte hålla på och sälja den här. Du, jag har kontakt... 10 kronor. Jag har kontakt med Nationalmuseum, vet du det? Sluta. De kommer inrätta... Titta vad jag gör nu. Nu tar jag bort den där också. Det här är en krona. Det här är en teaterhistoria. Det är för fan inte teaterhistoria. Släck tillbaka den. Jag kan inte bli en gammal aktör här. Du kan få köpa den för en krona.